Ni som har småsyskon, ja, ni vet hur trist det kan vara när man måste ta hand om dem när till exempel mamma ska ut och handla eller något sånt. Julia har sin besvärliga lillebror Johnny att tänka på när hon helst av allt vill fantisera om vad hon ska göra när hon blir stor. Hon ska uppträda på cirkus och resa jorden runt med sin häst. Men visst kan Johnny följa med. Han är trots allt inte så dum.